Ja, föreläsning på en fredag. Första gången jag råkade ut för det, fick jag reda på. Det är inte första gången för mig. Den här föreläsningen som jag har idag, den brukar gå på fredag eftersom det är så tajt schema. Så det är inte mycket att välja på. Föreläsning två, vad handlar den om då? Metoder. Och i vanlig ordning så finns det föreläsningsmaterial här i HTML-presentationen i det här fallet. Tidigare inspelningar från år, från 2016 till och med 2018. Och externa resurser, methods, och det är ju C-Sharp Guide. Så man hittar det här, och här finns det i princip det som jag kommer att prata och diskutera runt kring idag. Fast med utgångspunkt från kurslitteraturen snarare än det som Microsoft har skrivit på sina webbplatser runt omkring det här. Men där hittar man lite mer information runt omkring det här, för jag kommer inte prata om alla detaljer. Såklart, utan det som jag kommer fokusera på här mångt och mycket, det är väl kanske de skillnaderna som finns då mellan det som ni har lärt er i JavaScript och det som vi behöver egentligen här när vi tar och kikar på det i C-Sharp. Okej, en metod, vad är det för något? Ja, det är ju ingenting annorlunda egentligen än det som ni redan har lärt er i JavaScripten här nu då. Men alltså, ja, det är ett sätt alltså som vi har att samla ett gäng satser på något sätt som hänger ihop. Så ska de ju göra någonting. Vi kan inte skriva helt lösryckta metoder i C-Sharp, utan de måste alltid tillhöra en typ. Oftast är det en klass, och i den här kursen så kommer vi bara prata runt omkring klasser när det gäller metoder. Vi måste alltid skapa en klass och stoppa in en metod i den klassen. Och här inledningsvis i kursen så kommer vi bara jobba med någonting här nu som heter statiska metoder. Och det gäller alltså fram till och med den första examinationsuppgiften. Sen så kommer vi titta på det som man ibland kallar instansmetoder. Det vill säga vi är tvungna att instansera ett objekt och via det objektet meddela metoderna att de ska exekveras. Men som sagt, de måste alltid tillhöra en klass i alla fall. Och precis på samma sätt som i JavaScript så kan metoder ta emot data, och det gör man ju då genom att vi har parametrar. Och det vi skickar till metoden heter här också argument. Det är en stor skillnad här som vi får komma till här, och liksom det är ju att i C-Sharp så är det helt okej att ha metoder som heter likadant. Vi kan ha flera metoder som heter add till exempel, som det är väl en av övningsuppgifterna. Hur kommer det där sig? Det får vi väl ta och titta lite på vad det där medför egentligen. Alltså, vad är det för någonting som i språket som gör att detta är möjligt? Man måste alltid ange de här argumenten så att de motsvarar exakt det som de parametrarna som en metod har. Men i vissa sammanhang så kan man utforma sin kod så att ett argument blir optional. Det vill säga en parameter har man talat om då att skickas inte den här parametern med så får den ett standardvärde. Ordningen är ju viktig också, precis som i JavaScript, att man den första parametern måste man skicka med det första argumentet till, och det andra argumentet går till den andra parametern och så vidare. Men okej, så fungerar det i C-Sharp också, men vi kan faktiskt använda någonting som heter namngivna parametrar här också. Som innebär att vi kan kasta om ordningen på det här, om det nu skulle passa oss att göra det av någon anledning. Sen är det också en när vi kommer till det som en metod returnerar. Så i JavaScript så skriver vi bara function och så namnet på metoden, funktionen, parenteserna som innehåller vår parameterlista och så metodens kropp. Så gör vi ju såklart här i C-Sharp också, men med tillägget att vi alltid innan metodens namn talar om vad är det för någonting som den här metoden returnerar. Det vill säga vi måste ange en metods returtyp.
Och är det som så att en metod då inte returnerar något värde, den är att betrakta som en procedur i datalogisk mening, det vill säga den returnerar inget värde utan den gör bara någonting, då skriver vi void som returtyp. I examinationsuppgiften, den första här nu då, så är det en av metoderna som är lite speciell, för den ska då returnera ett anonymt objekt och då måste man tala om att den här metoden ska returnera data som är dynamic, det vill säga vi vet inte vad metoden kommer att returnera. Och jag vet inte om det står här någonstans i de frambilderna som kommer, men i princip så är det faktiskt ett anti-pattern skulle jag nästan vilja säga. Man ska aldrig skriva metoder som returnerar typen dynamic eller använder sig av den. Men ibland så är det lämpligt, och just i den här kursupptakten så tycker jag det är lämpligt när vi snabbt kastar oss över C-sharp och vill ha så stora likheter som möjligt, eller jag vill i alla fall, med det som ni har sprungit på och mött i JavaScript. Skulle det varit som så att ni inte hade läst JavaScript innan och den här kursen hade varit er första kurs, då hade den första examinationsuppgiften inte sett ut på det viset som ni gör. Definitivt inte betydande descriptive statistics i alla fall. Men en metod, ja, det är en metod som ni är vana vid från JavaScripten hur som helst. Så om vi tittar lite på det här med returvärden då, för det är ju någonting som specifikt skiljer sig åt när vi jobbar i C-sharp jämfört med JavaScript här. Och som jag redan har nämnt här, så en metod som man har för avsikt att inte ska returnera något värde, den måste ha returtypen void. Och då har vi ett litet exempel här med en metod som heter writeWeekDayName. Det enda den som ska göra det är att den ska skriva ut antingen måndag, tisdag, onsdag, torsdag eller fredag. Och då kan jag undersöka här några if-satsen. Och den här metoden, den är ju alltså skriven bara för att jag ska få till en return-sats någonstans i metoden. Och den returnerar inget värde så som den är skriven, va? Det är inte som det är i JavaScript, så skulle man skriva return i JavaScript rakt upp och ner sådär och ingenting efter, så kommer ju ändå värdet undefined att returneras. Så är det inte i C-sharp. Det blir ingenting som returneras härifrån. Men det är helt okej att skriva en metod som har returtypen void och den innehåller satsen return, så länge som vi inte returnerar något värde. Och det gör den inte i det här fallet. Eftersom om det nu är som så att vi exekverar den här metoden under en lördag eller söndag, så kommer return-satsen att exekveras eftersom den här ska bara skriva ut om det är en måndag, tisdag, onsdag, torsdag eller fredag. Och det som står här sen i console-write-linen här, det är faktiskt som så att där plockar jag ut dagens datum och sen så vill jag göra en sträng av det här objektet. Och det här sträng-objektet ska formateras på ett specifikt sätt, och det talar jag om här med 4D:n. Undrar fall inte är samma symboler som man använder i JavaScript modulen som heter moment. Jag har för mig att det är det. Men ofta är det så här att vi kan formatera datum på lite olika sätt, och just i C-sharp så är det rätt smidigt att hantera datum rakt upp och ner faktiskt. Och tidpunkter också för den delen, speciellt om man jämför med JavaScript där det är fruktansvärt mer eller mindre. Och då kan det vara bra att känna till att det finns i JavaScript en modul som heter moment, men det behöver vi inte använda oss av här, utan jag slänger på 4 den och då kommer det faktiskt att skrivas ut fredag om jag har exekverat den här koden idag. Eftersom jag har svenska landsinställningar på min dator, så därför så är det svenska som gäller när jag skriver ut dagens namn, som det blir när jag har 4 den där. Hade jag haft 2 den, då hade han bara skrivit ut MO om det varit på en måndag, eller FR om det varit en fredag. Hade jag skrivit ut 3 den, så hade han skrivit ut MON om det varit en måndag, eller FRE om det varit en fredag. Skriver man dit 4 så blir det fullständiga dagen på namnet. Så det är därför som det kommer ut dagens namn är måndag.
om vi nu hade exekverat den här koden på en måndag. Men det intressanta här hur som helst, det är ju det som står här att en void-metod kan ju såklart innehålla en return-sats, men vi får inte returnera någonting. Så return måste omedelbart avslutas med ett semikolon. Så det var lite kort om void-metoder, alltså metoder som inte returnerar något värde. Sen är det ju inte bara så där att vi hur som helst kan returnera ett värde. Så här, vilket värde som helst, som i det här fallet, så talar vi om då i en metod som heter getRandomNumber. Och det som händer i getRandomNumber det är att man instansierar ett objekt som kan slumpa tal åt oss och sen så plockar man nästa tal i det slutna intervallet mellan 1 och 9. Om vi ska uttrycka oss någorlunda korrekt matematiskt. Så 10 det är exklusiva, så den, det är upp till 10. Från och med 1 till 10, inte till och med 10. Så därför så blir det i det slutna intervallet mellan 1 och 9. Men hur som helst, random next här, den kommer att returnera, det är ett heltal. Och det är ju tur det då. Om någonting har att göra med tur, det vet jag inte i och för sig här, men eftersom det står int här. Då kan man ju fundera på hur går det då om jag har en metod, i det här fallet till exempel int. Och sen så försöker vi returnera någonting som inte är ett heltal eller som implicit kan göras om till ett heltal. Ja, då går det inte alls bra. Som till exempel ett värde som är av typen double, vilket det är i och med att det står 3 decimalpunkt 14 här nu, så tolkas det här som ett decimaltal av typen double. Och double kan inte automatiskt göras om till ett heltal. Så därför så får vi ett kompileringsfel när vi försöker kompilera kod som ser ut så här. Så returtypen som metoden har måste alltid överensstämma med det värdet vi returnerar ifrån metoden. Annars så kompilerar inte koden. Typer, typer, typer. Va? Starkt typat språk. Allting måste stämma överens. Och då kanske vi ska ta och kika på lite exempel här. Hoppas jag att ni ser tillräckligt väl. Och kunna ta den. Det här är alltså, okej, det skulle stå 6.0 i och för sig. Jag ska ta bort alla kommentarer här. Det ska man inte göra, men nu gör jag det bara för att det ska bli lite lättare att läsa saker och ting här. Jag gör det så småningom här. Det som vi ska fokusera på här har jag tänkt mig inledningsvis. Det är det som man brukar kalla metodernas huvud. Inte dess kropp, dess innehåll. Så det som jag markerar i det här fallet här nu då, det är metodens huvud. Och metodens kropp, det är det som står mellan klammerparenteserna. Det är den terminologin som man brukar använda sig av när man pratar i de här termerna eller om de här sakerna. Men det här är alltså metodens huvud och med hjälp av den så kan jag läsa ut att det här är en statisk metod. Den returnerar inget värde, den heter main, den har ett argument. Förlåt mig, en parameter som heter args. Och parameterns typ, det är en string array. Det är det som jag kan läsa ut av den som står där. Main-metoden är väldigt, väldigt speciell. I och med att den heter main här med stort M och allting. Så kommer vi när vi skriver .NET run till exempel i terminalfönstret eller konsolen att leta reda på den här metoden och exekvera den. Så det här är alltså startpunkten på applikationen. Vi behöver inte specificera någonting i övrigt utan det är här som är startpunkten och ingen annanstans. Vi ser ytterligare 3 metoder här. Samtliga är statiska.
Vi har en metod som returnerar en sträng som heter Get User Input, och den metoden har en parameter som är av typen string och den heter prompt. Sen har vi då Get Full Name som har två stycken parametrar. Båda två parametrarna är av typen string, och sen så har vi någonting som heter Display Greeting här och som är också statisk. Den returnerar inget värde eftersom den har typen void, och vi behöver ange ett argument som är av typen string när vi anropar den här metoden. Så vi kan läsa ut en hel del om vad en metod gör och förväntas göra eller returnerar bara genom att titta på metodens huvud. Inga kommentarer står det här, va? Ändå kan jag läsa ut den här informationen. Inte riktigt så i JavaScript. Där är vi tvungna antingen att använda JSDoc för att dokumentera metoden så att vi utifrån kommentaren kan läsa, aha, det är den här som den här metoden ska returnera. Förhoppningsvis om allting går bra. Eller så är vi då tvungna, om man inte sköter kommentarerna där egentligen i JavaScript, så är vi då tvungna att läsa igenom metoden, leta reda på alla returnsatser för att se vad returnerar den här metoden egentligen för värden. Här är lite annorlunda. Det går inte att komma undan. Står det gör här, till exempel string här, då måste den här metoden returnera sträng. Det är ingen snack om saken. När man pratar metoder här så måste ju... Vi tittar på här. Vi ska ta bort den där. Och vi ska ta bort den där. Vi ska ta bort det där. Om vi nu kikar på den där historien här. Get user input, står det bara rakt upp och ner. Hur vet då C-Sharp att den ska ta och anropa just den get user input som finns här då? Kan man fundera på. Jo, då använder sig av C-Sharp av någonting som man kallar en signatur för att identifiera vilken metod som ska anropas. Och signaturen som man försöker anropa, den måste kunna knytas till en existerande metod, annars så går det inte att anropa. Hur hänger det här ihop då? Ja. Om vi tittar lite närmare just på get user input här som anropas här uppifrån main-metoden. Så get user input, det är ju namnet på metoden. Och då måste vi ha en metod inuti vår klass som heter just get user input. Den måste vara statisk också i det här fallet eftersom jag anropar den här från en statisk metod. Vi har ingenting framför getUserInput här som talar om att vi ska använda oss av ett objekt för att anropa den här metoden. Utan vi bara skriver namnet på den här metoden rakt upp och ner. Så namnet på metoden, det är en del av signaturen. Och vi skickar med en sträng. Så namnet på metoden och vi skickar med en sträng, och då passar det ju jättebra ihop med get user input och string. Så med andra ord, det som utgör signaturen, och det här är ett väldigt, väldigt viktigt begrepp att hålla koll på för att man ska kunna förstå saker och ting, hur de fungerar. Både beträffande anrop av metoder och lite längre fram även andra saker vi kommer komma i kontakt med. Överensstämmer inte de här sakerna så... vet inte C-Sharp vilken metod det är som ska anropas. Så om jag till exempel gör så här. Att jag tar bort det här argumentet. Då blir det ett rött streck under get user input. Och får vi röda streck under vår kod när vi skriver saker och ting. Jag skulle tro i princip oavsett vilket ID är någorlunda avancerat i alla fall. Som vi använder oss av utvecklingsmiljö så betyder det att det är något fel som är trasigt, va? Och vad är det för någonting som är här? There is no argument given that corresponds to the required formal parameter prompt of program.getUserInputString där. Så den här förväntar sig alltså att det ska finnas en metod som heter getUserInput i klassen program och att vi skickar dit en sträng.
Och det här är en jätteskillnad jämfört med hur ni kunde tänka runt omkring sådana här saker i JavaScript. För JavaScript, det här har varit helt okej att anropa get user input på det här sättet eller get user input på det här sättet. Det har inte varit något formellt fel att göra det i JavaScript. För hade man anropat det här på det här viset i JavaScript, då hade prompt tilldelats ett värde, nämligen undefined, va? Eftersom vi inte spesade det. Men det hade gått jättebra att göra det. Sen att det kanske skiter sig internt inuti metoderna när prompt får värdet undefined i JavaScript, det är en annan historia. Men själva anropet av funktionen, metoden i JavaScript, det är helt okej. Inte i C-sharp. Här måste signaturerna överensstämma. Och i det här fallet så överensstämmer ju inte signaturen på något sätt. För här har vi ett anrop av en funktion som heter getUserInput. Och då konstaterar ju då C-sharp här nu då, kan vi väl uttrycka oss lite slarvigt egentligen, att okej, det finns en metod som heter getUserInput, men den förväntar sig en sträng. Okej, här skickar vi inte med någon sträng. Går det inte att anropa metoden? Koden kommer inte att kompilera. Så det måste överensstämma det här då. Och enda sättet att få det här överensstämma, det är ju antingen att vi skickar med såklart en sträng här, eller att oj, det är jätteviktigt att vi har en metod som jag kan anropa som heter getUserInput, men den får inte ha någon parameterlista. Och nu ser ni här att jag vill ta och minimera lite saker här. Det blev ett rött streck under getUserInput. Varför detta nu då? Den finns redan, får vi förslag på här. Visst är det så. Metoderna finns ju redan. Och precis som i JavaScript så kan det inte existera två metoder som har samma namn. Nej, inte riktigt. Alltså, i JavaScript så får det inte finnas samma namn. I C-sharp så går det jättebra med tillägget att signaturerna får inte kollidera. Det här kallas overloading i de här sammanhangen. Att vi överlagrar helt enkelt get user input, så att det finns flera olika varianter av den. Så vi kan anropa en metod med ett specifikt namn och vi kan skicka med olika typer av argument. Och det blir olika metoder som anropas. Så i det här fallet, det är som när koden exekveras så springer man på här get user input och det konstateras då när koden exekveras att, eller kompileras att oj, det finns två stycken. Aha, det är den som, och här skickar vi inte med något data. Då är det den metoden som kommer exekveras. Medan i det här fallet här på rad 15, då har vi get user input, men då skickar vi med ett argument här i form av en sträng. Så okej, då är det ju den här metoden här på rad 30T som vi kommer att anropa istället. Så det är med hjälp av signaturen som C-sharp i samband med kompileringen av koden bestämmer vilken metod det är som kommer att anropas. Och det är därför som det är möjligt att vi kan ha flera metoder som heter då getUserInput i det här fallet. Det här kommer vi prata mer om framöver. Nu ska vi se, det är kanske lika bra att jag backar här. Så. Där. Vi ska kika lite på kanske att strukturera om lite kod här. För det här exemplet som finns i kurslitteraturen, det är väl bra på många sätt, men man kanske kan utveckla det och föra lite resonemang mer runt omkring det än att anropa metoder. Vi kan ju titta lite närmare på vad det är för någonting som händer inuti metoderna också. Som kanske leder till att vi kan skriva om saker och ting. Alla är överst här, precis i början av blocket här, och så brukar jag själv alltid deklarera lokala variabler, och så har jag även gjort i det här fallet. Så string input skapar jag här och
vi tar väl bort kommentaren där bara för att det ska bli förhoppningsvis lite enklare att läsa C-sharp-koden här. Och sen så lägger vi ut en prompt på något sätt då, en liten ledtext egentligen för användaren, så användaren vet vad det är för någonting som man förväntas matas in. Och sen så läser vi in med hjälp av konsol readline vad det är för någonting som vi ska ta och ja, helt enkelt det som vi behöver mata in, och sen så returnerar vi det värdet. Kritik mot den här lösningen då? Oh, det är ju bara 4 rader i kod. Går det verkligen att göra det här på något annat sätt? Behöver väl kanske inte deklarera variabeln direkt. Det kan vi göra på. Okej. Förslaget som vi får här, ett vettigt synpunkt, är väl kanske att varför deklarera? För nu kommer jag formulera om frågan lite. Och lägga orden i din mun. Varför deklarera variablen här, den lokala variablen, i början av blocket? Jag menar, det, precis som i JavaScript är det helt okej att deklarera den när man behöver den. Så det kan man ju göra. Men skriver jag det på, den får ju såklart inte finnas på 2 ställen. Men okej, det kan vi ju göra. För det är helt okej att göra på det här viset. Om vi ska utveckla det här vidare då, så kan man ju börja fundera på varför stoppa in värdet vi ska returnera i en variabel för att omedelbart därefter returnera värdet. Okej, det kan vara värt att påpeka. En string i JavaScript betraktas som en primitiv datatyp. Likställt med ett heltal, så är det inte alls i C-sharp. Det är ett objekt. Rakt upp och ner här, som vi har referenser till. Så i det här fallet nu på rad 14, det som input kommer innehålla, det är alltså en referens någonstans på heapen i datorns minne, med andra ord, som innehåller just den här strängen. Så det enda vi gör med input här är att vi bara allokerar massa data i onödan, 4 byte. Ja, det beror på kanske lite vilket operativsystem man använder och sådär, men jag skulle vilja förenkla den till det här. Kan vi returnera värdet omedelbart som vi läser in ifrån tangentbordet för readline här. Den returnerar just en sträng, va? Då kan vi ju ta och returnera det värdet omedelbart, och det fungerar jättebra eftersom vi har just satt att returtypen för den här metoden ska vara en string. Har vi förkortat den lite grann? Vad kan vi tänkas kunna göra i de övriga metoderna här, om man tittar lite närmare på dem? Jag tar väl bort kommentarerna, och sen så ser vi, aha, det är ju samma problem som tidigare det här. Vad gjorde vi för någonting? Jo, visst struntar i det här med result, och result tilldelas där, och sen så returnerar vi result. Men då kunde vi returnera resultatet med en gång egentligen. Så, färdigt. Smartare än så där kan vi inte göra det. Eller? Ja, smartare vet jag inte, men man kan göra det på annorlunda sätt. Just när jag har skrivit det här har jag tydligen valt att använda ett stort S, eftersom string är en klass. Och ibland så brukar jag göra som så att när jag skriver kod och använder mig av statiska metoder, för format är en statisk metod i klassen string, så skriver jag alltid string med stort S, men det går lika bra med ett litet S också. Det är same same. Och ingen skillnad alls överhuvudtaget. Men, det här med interpolation då? Ja, det kan man ju väl använda sig av. Jag tror vad det heter i JavaScript där, bara för det. Template-strängar, nej, det hette inte. Eller gjorde det? Ja, det är för många språk i huvudet. Det här blir samma resultat.
Alltså genom att skriva ett dollartecken framför strängen här, så kan jag inom klammerparentes inuti i strängen skriva kortare uttryck som kommer att utvärderas till ett värde som kommer att stoppas in på den positionen i strängen. Precis som när ni skriver backticks i JavaScripten, va? Nu är det ju bara en enda rad som den här metoden innehåller. Och arrow functions i JavaScripten, den kan ju vara tillämpbart att använda om vi bara har en enda sats. Va? Då behöver vi inte skriva metodens kropp på det här viset. Och fungerar jättebra i C-sharp också. Men då heter det inte arrow functions det här, utan det här är lambda-uttryck istället. Hör för mig. Ja. Sen kan man dela in lambda-uttrycken på lite olika grupper också. Men jag behöver inte ens skriva en return-sats nu. Utan det är precis som i JavaScript när det är arrow functions. Att är det bara en enda sats så är det det uttrycket som står här nu då. Det är det värdet som den här kommer att returnera. Och en void-metod, det är helt ok att void-metoden innehåller en return-sats. Men jag behöver inte ha den där. Och definitivt inte om jag har den allra sist. Men det är okej att ha det. Och det här skulle jag också kunna ta och göra om såklart till ett lambda-uttryck. Men vi nöjer oss med att ha det omstrukturerat lite på det här viset helt enkelt. Okej. Spar vi det där. Sen kan det kanske vara lattjo att debugga det här också. Ja. Start. Ska vi se. Vi kan väl sätta en brytpunkt där. Så debug. Start debugging. Jaha, måste jag tala om lite saker här. .NET Core och allt möjligt vad det är för någonting. Ja, det blir säkert jättebra. Och så kommer det ut hello där. Vad ska jag mata in för någonting här? Jag kanske kan skriva någonting här. Det verkar gå jättebra det här. Ja, det gick ju inte alls. Så det där har faktiskt att göra med lite hur man konfigurerar saker och ting i launch.json. För här står det internal console. Och internal console så kan man i alla fall åtminstone inte för tillfället på Windows-plattformen använda sig av när man har console readline i sin kod. Så fort som vi ska läsa in någonting från tangentbordet så skiter det sig om vi har internal console. Så där ska det stå någonting annat och då ska vi använda oss av en terminal, antingen en integrerad eller en extern. Och för enkelhetens skull här nu då, eftersom jag bara har en enda skärm här och ganska taskig upplösning på den, så väljer jag integrated terminal. Så där sparar vi den där. Och sen så brytpunkten, den gäller ju fortfarande, och så trycker jag i mitt fall på F5 om jag vill starta och debugga. Och det som den händer här nu är att den går över i debug-konsol-fönstret och så visar den lite annat tjafs här som vi inte behöver bry oss om. Men det är terminalen, för det är den som jag har bytt mig till. Och här hittar vi hello där. Och sen så även skriv in ditt förnamn. Eller vad man nu vill skriva för något förnamn. Eller får det väl bli då. Skriv in ditt efternamn nu. Eller nu får det väl bli då. Och har vi fått brytpunkten att stanna. Eller exekveringen av applikationen att stanna. Precis på samma sätt som i JavaScript, va? Och här kan jag gå in då och dels på samma ställe. När vi håller på som i JavaScript. Under variables och lokala variabler. Att titta på vad det är för någonting som gäller. Och då har vi tydligen. Just när vi är inuti main-metoden så har vi 4 lokala variabler. Vi har dels parametern args som är ju lokal inuti main. Och sen så har vi ju first name, last name och full name.
Nu står det lite felaktigt faktiskt här att full name har värdet 0. Den har inget värde överhuvudtaget, för den har inte blivit tilldelat något värde, men det får vi se mellan fingrarna på. För det är först efter att jag exekverat den här satsen som vi står på här nu då, som vi kommer att ge full name ett värde. Så det är inte så som det är i JavaScript att de får värdet undefined om man inte har gett dem något värde, utan de har inget värde här. Helt enkelt. Men vi hoppar väl över den där. Men det betyder helt enkelt att jag inte hoppar in i, utan jag bara tittar på returvärdet. Och skickar vi dit förnamnet Ellen och efternamnet nu, så får vi tillbaka strängen Ellen nu, som är alltså det fullständiga namnet. Och sen så ska det där presenteras på något sätt. Och det sker ju såklart. Skriv in ditt förnamn Ellen, ditt fullständiga, eller ditt efternamn nu, och sen ditt fullständiga namn Ellen nu. Inte så konstigt kanske egentligen. Men tack vare alltså de här olika signaturerna här nu då, så hittar den alltså rätt metod som ska anropas. Och det är ju inte så svårt i det här fallet, eftersom alla metoderna just i det här exemplet, så som det ser ut just nu, heter olika saker. Men det hade gått jättebra om jag hade haft flera metoder som hade hetat samma sak, bara signaturerna hade varit olika. Och signaturen ingår namnet och typen som parametern har. Inte namnet på parametern. Inte returtypen. Det ingår inte i signaturen. Utan det är bara namnet på metoden och eventuella parametrars typer. Frågan gäller här, kan jag skicka med en metod som ett argument? Ja, det kan jag. Om jag nu skriver min kod på ett sådant sätt. Är det vanligt att man gör det där då? Hur ska jag svara på den frågan egentligen? Jag kan bara komma undan med, hoppas jag. Inte riktigt lika vanligt som det är i JavaScript. Nej, det skulle jag nog inte säga faktiskt. Jag tänker inte riktigt på det viset i den frågan. Jag får se om jag kan verka fram ett bättre svar under föreläsningen här. Men det är fullt möjligt att göra. Ibland så får jag frågan, och beroende på lite vilken miljö man sitter i och beroende på lite hur man väljer att exekvera sin kod här när man sitter och jobbar med den. Så hur kan jag förhindra att ett fönster stängs egentligen här? Och det är beroende lite på, som sagt, återigen på vilken utvecklingsmiljö man sitter i. Men rätt så vanligt som ni kanske ser, kommer att kunna se en del applikationer, det är att man stoppar in read key. För det betyder helt enkelt att här stannar exekveringen tills man har tryckt på vilken tangent som helst på tangentbordet och sen fortsätter exekvera. Man bryr sig inte om att ta hand om något returvärde eller någonting, utan man bara slänger in den där sist. Så är det som så att ni råkar ut för det här, att ni vill att ett fönster inte ska stängas då när ni är färdig med exekveringen egentligen av applikationen, då kan man slänga in en sån där historia. Och det kan man ju som sagt ibland hitta i en del exempel som finns där ute. Ja, vad finns det mer att nämna runt omkring det här? Ja, det finns ju lite saker till faktiskt. Och den som kanske är mest intressant, det finns jättemycket saker, men en intressant sak, det är väl att jag inte behöver skicka med alla argument egentligen när man anropar en metod.
och få göra det här någorlunda enkelt då, så håller vi oss till den här get full name. Och vi struntar i att läsa in någonting från tangentbordet. Och sen så ska vi bara ta och titta på den här metoden. Det som jag gjorde här nu egentligen, det var ju att jag läste in Ellen nu ifrån tangentbordet, va? Vad händer om jag vill anropa den där med Mats, säger vi då, och enbart det och ingenting annat. Aha, då finns ju inte det en metod som heter get full name som bara har en enda sträng, va? Som parameter. Då har vi två alternativ här. Det är ju såklart att jag skapar en helt ny get full name. Så har du varit enda bara, säger vi då. NN, ja, vem som helst. I Sverige hade det väl varit, i USA så hade det väl stått Doe där istället då. Nej, ni hänger med på vad jag menar. Alltså, vi tar liksom generellt efternamn helt enkelt bara. För då kommer det bli som så här. Nu försvann det röda strecket under get full name där på rad 18. Att nu kommer alltså i det här fallet, den satsen när den exekveras, så kommer den get full name-metoden att anropas, va? Medan när jag använder den här satsen istället, då kommer den ju att välja den här get full name-metoden. Och det gör den ju baserat på hur signaturen ser ut. Och där ska vi ta debugga, och då är det trevligare tycker jag att använda sig av konsolen för att göra det. Så vi sätter en brytpunkt där, och sen så trycker jag på mitt, så som jag har inställt på F5, och då kommer väl förhoppningsvis exekveringen att stanna till lite grann här. Hallå, där kom det ut i alla fall. Och sen ska jag väl hoppa in i den här funktionen get full name. Och eftersom det är två stycken argument som vi skickar med, så borde det vara den get full name som finns på rad 29, va? Mycket riktigt så är det ju den som anropas i det här fallet, va? Och vi fortsätter väl exekveringen, och då kommer det väl bli som så att full name här kommer jag ha värdet eller nu. Icke att förvåna. Vi gör samma sak i det här fallet med satsen som finns på rad 18. Vi hoppar in i metoden. Och det som vi ser här nu, det är att den andra varianten av get full name exekveras. Och vi lämnar den här metoden, och full name borde i det här fallet bli Mats N, vilket den också blir mycket riktigt. Och det här, på det här viset, så var man ju då tvungen att göra det i C-sharp. Fram till och med, jag kommer inte ihåg vilken version som de stoppar in det här med default-värden, standardvärden på parametrar. För jag behöver inte göra det på det här viset, men det är helt ok att skriva på det här sättet. En annan lösning skulle vara som så att jag tilldelade min parameter ett standardvärde. För tilldelar den här ett standardvärde, så blir det ju som så att jag behöver bara ha en enda metod som heter så här. Och det kommer vara en enda metod som kommer att anropas. Så när jag har de här två argumenten som skickas hit, så är det ju som så att
F-name innehåller L-en och LN, L-name här innehåller nu. Med andra ord, exakt de två värdena som vi skickade hit, va? Och fullname blir ju då LNU. Medan jag väljer att bara skicka med ett enda argument. Fortfarande samma metod som anropas. Det finns ju bara en som heter getFullname nu. Fname är ju Mats och LName får ju standardvärdet som vi har angett här. Och det som vi får tillbaka är ju självklart då Mats N. Sen kan jag, om jag nu vill, byta ordning på argument och sådana här saker. Men det där kan jag själva läsa lite mer om ni är superintresserade av det. Jag vet inte hur många gånger genom åren jag har använt mig av den finessen. Inte så många, men det är möjligt i alla fall. Det finns situationer där det är väldigt användbart. Står ju all kod här i en och samma klass, en och samma källkodsfil. Vad behöver man tänka på om det nu är som så att man behöver bryta ut metoder här? Alltså, vi har ju vår main-metod. Vi har en metod som har, där vi läser information ifrån tangentbordet. Vi har information, eller en metod som presenterar data här också. Och sen har vi den här getFullName som på något sätt skapar och konstruerar data. Och vi vill inte blanda ihop för mycket saker och ting. Vi vill inte ha inläsning ihop med liksom bearbetning av data och ihop med presentation. Så om jag vill bryta ut den här getFullName-metoden och lägga den i en separat fil i en separat klass, vad ställs jag då inför för frågor och inför för några problem? Så, där fick ni en liten cliffhanger, för nu ska vi ta en kvarts paus. Alltså, nu rullar vi ju. Och micken är på, hoppas jag. Ja, det är den. Jag ska bara förbereda lite, så ska vi strax, alldeles strax börja. Jag hade glömt bort att jag skulle förbereda lite. Det känns så fånigt att skapa och bryta ut en metod till en klass. Så nu ska vi göra det dubbelt så meningsfullt. Vi ska bryta ut två metoder och i en ny klass. För det var liksom, vi skulle titta lite närmare på henne. Vi ska fortsätta att göra lite omstrukturering av koden, eller refactoring som det här benämns på engelska. Och nu är det väl som så här att vi har fem metoder i vårt lilla föreläsningsexempel här nu, som bygger på det som finns i kurslitteraturen. Men har vi en metod, getUserInput, getFullName och sen getInitials och sen displayGreetings dessutom. Och det som jag vill göra här nu då, det är att lyfta ut det som har med hantering av en persons uppgifter att göra. Och då vill jag separera den här hanteringen ifrån allting som har med inläsning från tangentbordet till presentation på skärmen. För det vill jag liksom inte kladda ner min fantastiska klass som jag kommer att benämna Person. Eftersom då kan jag använda mig av Person i andra sammanhang än just en konsolapplikation. Jag kan välja att ha en webbapplikation eller vad det nu är där kan tänkas passa någonstans. Men jag har inga liksom hårda knytningar till metoder som console readline eller console write line, separation of concerns. Hur ska jag då göra det här? Ja, all kod som vi skriver, den måste ju vara organiserad och befinna sig inuti en klass, va? Så det jag behöver göra här är att skapa en ny klass. Och den här klassen som jag har skrivit här nu då, som är automatgenererad här i och med att jag skrev som jag gjorde här initialt innan föreläsningen, när jag skapade ett helt nytt konsolprojekt, så döpte jag den här då till Introducing Methods. Okej, det är det här namespacet som gäller för min applikation. Så därför så vill jag att alla klasser som jag själv skriver här nu då ska tillhöra en sån här namespace.
vi kan se effekten av om jag byter namn på det. Men vi ska börja med den änden att jag kommer att skapa ett namespace som heter Introducing Methods. Jag kommer att skapa en klass som heter Person, och inuti den här klassen som kommer att heta Person så kommer jag att flytta de här två statiska metoderna. Och så ska vi se lite vad det är för någonting som man behöver tänka på när man gör en sån här sak. Vi vill alltså dela upp vår applikation i flera olika källkodsfiler. Och separera dem åt lite beroende på vad det är för någonting de håller på med. Så då får jag väl börja med att lägga dit en textfil här. Rakt upp och ner. Och den textfilen benämner jag på samma sätt som typen som den här textfilen eller källkodsfilen kommer att innehålla. Typen som det kommer att skapa kommer att heta Person. Så därför så får filen heta Person. Och klass Person. Och sen så är det klammerparenteser som gäller. Så då har vi en giltig klassdeklaration. Kommer jag återvända och prata mer om klasser nästa föreläsning. Men här har vi en enkel klass. Sen var det där med namespacen. Som kan vara bra att komma ihåg. Introducing methods. Och det är klammerparenteser som gäller där också. Sen så vill jag formatera det lite grann. Oj då. Det här med namespace, den gillar jag inte standardplaceringen av, utan jag föredrar C-sharp att inledande klammerparenteser står ensam på en rad. Precis det, ensam på en rad. Okej, vad är det jag ska flytta hit då? Jo, det var ju de här två metoderna här nu då. Get full name och get initials också. Och de anropas ju här på rad 18 och 19, va? Vi kan ju förenkla exemplet lite genom att ta bort saker och ting som jag inte använder mig av längre. Ja, vi tar bort den där också. Och det var de två metoderna så som de ser ut som vi ska använda oss av. Och vi tar väl och klipper bort det där. Och klistra in dem här istället. Ja, just det. Jag installerar ett nytt verktyg här. Precis innan föreläsningen. Det ska man aldrig göra. Men. Okej. Okay. Nu så här vill jag att det ska se ut. Nu har jag skapat en metod. Eller en klass som heter Person. Som befinner sig i en namnrymd. Som man kallar det här på svenska. Som heter Introducing Methods. Den här klassen Person innehåller två stycken statiska metoder som heter GetFullName och GetInitials. De här metoderna ser ut precis som de gjorde när de befann sig i main-metoden, det vill säga vi har två stycken parametrar för respektive metoder de returnerar var sen sträng. Den ena som innehåller fullständiga namnet och den andra som returnerar initialerna. Och nu fungerar inte vår applikation längre. För nu hittar ni ju inte getFullName här. För nu finns inte getFullName och getInitials i klassen som heter Program längre. Och det är därför det är röda streck under här. Och lägger vi musmarkören ovanför den här Visual Studio så får vi väl då att aha, den här finns inte. Den här metoden. Och aha, finns det någon quick fix för det här då? Nej. Det fanns det ju inte. Så smart var inte verktyget. Så då kan man börja fundera på vad är det för någonting som jag måste ange här egentligen för att det här ska fungera nu då? Jo, det är ju den typens namn, den klassens namn som getFullName och getInitials finns deklarerade i, va? Och det är ju person där, för det är här vi hittar dem. Så för att jag ska kunna då anropa de här två metoderna så måste jag specificera typen, i det här fallet klassen person. Det var ju spännande.
hjälpte inte det här. Vad fan, så nu full name och den finns ju där. Och sen så funkar det inte i alla fall där då. Får man väl ta och läsa lite innan till här då. Get full name in is inaccessible. Ja, det kan vi ju fatta va. Vi kan inte anropa den här. Due to its protection level. Vad är det här för någonting? Det här är någonting helt nytt. Det här har ni alla sprungit på i JavaScript tidigare. Utan det här är någonting som är nytt i C-sharp. Vad kan det här vara? Protection level, vad är det för någonting? Är de privata på något vis? Frågan här är en väldigt bra fråga, oerhört initierad fråga. Ja, de är privata. Och då får vi ta och berätta en liten saga här, höll jag på att säga. Och det var en gång ett språk som hette C. Ja, det finns fortfarande, det är väldigt populärt också. Det språket baserade en dansk, ett nytt språk, eller en utökning av språket som han döpte till C++. Och på det viset så förde man in begreppet klasser i C, och då hade vi språket C++. Och skrev man precis på det här viset som jag har skrivit här med get full name, för att ta ett exempel där då, så blev den metoden publik. Det vill säga, jag kunde anropa den utanför klassen utan några som helst bekymmer. C-sharp som kom typ 2 decennier senare då. Där hade man väl funderat lite mer på, jag kan väl säga, jag är en anhängare av defensiv programmering, så sådana här grejer gillar jag, de här konstruktionerna som man har gjort i C-sharp i vissa avseenden. Nämligen att man vill göra, genom att konstruera språket på ett sådant sätt som man har gjort, så har man gjort det svårt för, eller är det svårare att göra misstag när vi kodar. Ofta när jag skriver massa medlemmar i en klass som metoder till exempel där, och så kanske det är som så att de ska vara privata inuti klassen, bara för att jag vill inte att man ska kunna manipulera med den här lösenordet, den här nyckeln eller vad det nu är för någonting som klassen innehåller, som jag vill på något sätt kapsla in och skydda. Så alla medlemmar som man i C-sharp kod skriver på det här viset, de blir privata per automatik. Så de är privata i main-metoden här. Så get user input och display greeting, och för all del även main, men den är lite speciell. De är privata, så de går inte att anropa. Main är väldigt speciell, för det är startpunkten för applikationen, så den går alltid att anropa. Men för att uttrycka det här och göra det här väldigt tydligt då, och det här, så här tycker man alltid ska skriva då, det är att ange den accessmodifierare, som det här kallas på svenska då, som gäller. 12 referenser, jag undrar hur de räknar nu. Ah, ja, det ska vi nog inte fördjupa oss i. För nu är de privata. Lika privata som de var, även om det inte står private. Så private, det är en accessmodifierare. Oj. Men om jag inte vill att de ska vara privata, vad ska jag stå där istället då? Publika. För de ska vara publika. Oops, nu ser ni vad som händer här på rad 14 va? Get full name är inget rött streck under längre. Nu kan vi anropa den här ifrån ett annan plats än själva deklarationen av klass, i klassen person. Så då byter vi väl från private till public här också. Så kommer get initials också här att bli okej att vi anropar. Ja, vad finns det för några andra fallgropar här nu då som man kan göra? Alltså de första två grejerna här egentligen, det är att, eller viktigaste, det är okej, våra metoder måste finnas inuti en klassdeklaration. För att vi ska kunna anropa dem utanför klassdeklarationen, så måste de vara publika. Och då måste vi
explicit uttryckligen skriva public här också. Sen var det här med namespaces då. Det kan väl passa bra att illustrera det här också i samband med det här. Nu heter den ju Introducing Methods. Jag undrar hur avancerat jag ska göra det här. Ni kanske har mest behållning faktiskt. Ja, vi gör så här. Vi ska prova något nytt. Så här brukar jag aldrig försöka förklara det. Eller ska jag göra det? Nej fan, det blir så jäkla bökigt så det skiter vi. Min namnrymd. Och så sparar vi det här. Så nu bytte jag namn från det här, från Introducing Methods, alltså den namnrymden som klassen Program tillhör, till en helt annan namnrymd. Och nu ser ni det. Okej, nu har det inte några röda streck under Get Full Name, för nu vet den inte ens vad Person är för något. Och anledningen till att det är på det viset, det är ju att klassen Person inte längre tillhör samma namnrymd som Program gör. Finns det två sätt att lösa det här problemet på. Ett sätt, det är att vi anger även namnrymden innan vi anger klassens namn. Då talar jag om explicit här att i namnrymden, min namnrymd, ska vi använda oss av klassen som heter Person och metoden som heter GetFullName. Och så här kan man ju skriva om det nu bara är som så att man har något eller några enstaka anrop av där man använder sig av klasser och metoder som finns i en annan namnrymd. Då kan man skriva på det här viset. Ett annat sätt är att jag kan tala om att jag vill minsann använda mig av allting som finns i ett namespace som heter min namnrymd. Och gör jag på det här viset, då ser ni då på rad 16 att okej, då behöver jag inte skriva någonting framför Person eftersom jag har talat om att jag vill använda allt som finns i min namnrymd. Och då behöver jag inte längre skriva det på det sättet, utan då går det jättebra att skriva Person där rakt upp och ner. Tack för att vi har skrivit det som jag gjort här uppe, va? Sen en liten finess som inte finns i andra programspråk som jag känner till, det är bäst att lägga till då. Det är att vi kan tala om att den här klassen någonstans är statisk. Den innehåller bara statiska medlemmar. Och ett exempel på en sån klass, det är ju just console till exempel. Den innehåller bara statiska medlemmar. För ni skapar ju inget konsolobjekt någonsin. Ni använder ju bara console.writeline rakt av. Det innebär i det här fallet att writeline är en statisk metod, readline är en statisk metod, readkey är en statisk metod och alla de finns i en klass som heter console. Och den klassen är statisk. Så jag kan inte skriva alltså new console för att instansiera konsolobjekt om jag skulle vilja det. Och det kan man åstadkomma här då i C-sharp med att skriva static framför klassens namn. Det kan man göra till exempel i Java också om det är några som är bevandrade i det. Men då måste vi göra någonting som heter en konstruktor. Vilket ni känner igen från JavaScripten kanske. Den konstruktorn kan man göra privat. Privat konstruktor innebär att jag inte har tillgång till den utanför klassen, va? Så därför kan jag inte skapa objekt av den. Men i C-sharp har man tänkt ett steg längre och static class kan man använda sig av. Nu kan jag säga att nu var det några år sedan jag jobbade med Java, så det kanske är som så att om man stoppat in en sån här sak i Java. Så ja,
Men när jag läste det för 10 år sedan, eller vad det nu var för någonting, jag höll på med det lite grann, då fanns det inte den konstruktionen. Ja. Oj, det såg jag inte, sorry. Sådär. Det var ett stort misstag. Varför var det ett stort misstag då? Ja, grejen är ju den, om det nu är som så att man lägger på en... Varför inte? Har jag kallat det någonting annat? Har jag avaktiverat det tillägget? Man ska aldrig se på saker och ting som man inte har förberett. Alltså. Ja, oftast är det som när man gör git ignore. Nej. Och enabled kan vara också. Ja, skitsamma. Jag får ge tusen och visar. Oftast är det som så här att man väljer att ignorera allting i Visual Code utom 4 filer. Och de 4 filerna kommer jag inte ihåg i huvudet vad de heter, men 2 av de 4 filerna är launch och tasks, hur som helst. Men alla andra filer som man stoppar in i VS Code följer inte med upp på GitHub, för de ignoreras. Om man nu kör det här verktyget med git ignore. Vi fortsätter med det här lilla bildspelet som jag har 6 bilder kvar på 20 minuter, men det ska vi gå. Parametrar, de har vi pratat lite runt omkring det här exemplet då, och de måste vara av rätt typ, det måste vara rätt ordning och allt möjligt sånt här. Men vi kan också jobba med någonting som heter optional parameters, och ser vi något exempel på det här med den här get full name där vi har en och en som standardvärden för first name och last name, va? Så anropar jag den här metoden utan att skicka med någonting överhuvudtaget, då kommer den att använda first name och last name med sina respektive defaultvärden, det vill säga en, va? Jag kan välja att anropa den här med enbart att skicka med ett förnamn, och då får jag tillbaka namnet som jag angett, i det här fallet Ellen, och så slänger jag på ett N som efternamn. Jag kan skicka med 2 argument och då får jag tillbaka konkatenerad sträng där, helt enkelt Ellen nu i det här fallet. Och sen så kan man ju också använda sig av det här namngivna parametrar. Om det nu är som så att jag är jättenöjd med att förnamnet N används, men jag vill skicka med ett värde för den andra parameterns värde, då måste jag spesa dess parameters namn. Så skriver man alltså namnet på parametern och så kolon också följt av värdet. Och jag kan ju, om jag nu skulle vilja göra av någon anledning, spesa dem och skifta ordning på dem. Och så jag skickar efternamnet först och förnamnet sist. Så länge som jag då använder mig av namngivna parametrar. Hur många gånger kommer ni använda namngivna parametrar? Vet inte. Ingen gång troligtvis. Men ibland så kan man ställa sig inför situationer där det är jäkligt händigt rent ut sagt att använda sig av det. Så språket erbjuder den möjligheten hur som helst. Det var kort om parametrar. Det viktigaste att komma ihåg, alltså det är när vi anropar en metod, så måste vi skicka med alla värden som metoden kräver, om det nu är som så att det inte finns parametrar som är optional.
I JavaScript är det inte så. I C-sharp är det definitivt så. Annars så säger kompilatorn ifrån. Allt detta för att den ska kunna identifiera vilken metod det är som ska anropas. Eftersom vi kan överlagra metoden. Sen så finns det lite spännande sätt som man kan anropa metoder på också, i synnerhet när vi tittar lite närmare på arrayer. Så om jag nu har en metod här som heter sum som summerar ett antal heltal som kan finnas i en array då. Så genom att skriva params före här nu då, så kan jag faktiskt välja lite grann hur jag ska anropa den här metoden. Men det den gör helt enkelt, den tar en array, loopar igenom elementen i arrayen och bildar summan. Så om vi tittar lite på det här exemplet här, så har vi ju såklart, börjar jag och inleder jag metoden med att deklarera mina lokala variabler. I det här fallet så är det sum. Jag tilldelar den inte något värde. Sen så skapar jag en referensvariabel, scores, som refererar till en array. Observera klammerparenteserna istället för hakparenteser. Komma separerade värden i vanlig ordning. När jag vill ha summan av värdena som finns i den här arrayen, så kan jag anropa sum och skicka med en referens till arrayen. Inte så konstigt kanske, va? Men jag kan även ta och skicka med en kommaseparerad lista med argument. För då kommer C-sharp här nu då göra om det här till en array, så att när jag väl befinner mig inuti metoden som jag anropar, så kommer de här värdena att vara instoppade i vår parameter numbers, som ju refererar till en array. Och det där brukar man kalla parameterarrayer. Och där kan man ha glädje av på många olika sätt. Så jag menar, är det som så att man hittar i dokumentationen en metod som man ska skicka med en samling, en array, in till med värden, så kan du alltså välja att antingen stoppa in värdena i en array eller, och anropa då förstås metoden, eller att du i samband med när du anropar den så bara anger du värdena kommaseparerade, inte i form av en array. Men det här gäller ju bara under förutsättning att det står params allra först. Eller i alla fall innan typen på samlingen. Finns det motsvarande saker? Kan man göra på motsvarande sätt i JavaScript då? Ja, det kan man. Så, men det här är ingen JavaScript-kurs. Jag bara säger att det går att fixa det här också. Man kan göra allt i JavaScript. Och det är det som är problemet. Sen kanske det inte blir så snygga lösningar alltid. Okej då. Redan berört det här lite grann. Det som heter överlagring eller overloading. Inte att förväxla med någonting som vi, när vi kommer till arv, som heter overriding. Överskuggning på svenska. Utan här är det överlagring. Och det handlar om, det är att vi inom en och samma typ har då metoder som heter likadant, add i det här fallet, och de här betraktas som helt olika metoder. Ska vi inte gå in på, alltså ska inte koda det här, utan kan bara föra ett litet resonemang runt omkring det, va? Och det här är väl någon av övningsuppgifterna som det här baseras på, väl, har jag för mig. Det borde väl kanske inte stå. Vi vet inte vad klassen heter här, men klassen heter uppenbarligen MyMathAdd där. Ja, det borde väl bara stått add där, kan jag tycka. Men ja, vi bryr oss inte om att stå MyMath där. En metod som heter add. Okej, då har vi två metoder som heter add.
Hur ska jag kunna veta vilken av de här två metoderna som kommer att anropas då? Ja, det räcker ju inte uppenbarligen att bara titta på namnet på metoden, utan vi måste titta på signaturen. Och det var ju namnet, va? Och sen så var det typerna på argumenten här. Okej, här står det 1, 2, 3 och där står det 4, 5, 6. Vad är 1, 2, 3 för någon typ då? Det är ju inte angivet. Eller är det det? Vad är det för typ? Integer. Okej, det är datatypen int som det är frågan om här, mycket riktigt, va? Det är ett heltal som vi har här, och liksom skriver jag bara en literal rakt upp och ner här i form av 1, 2, 3 så kommer det alltså att betraktas som ett värde av typen int. Och 4, 5, 6, samma resonemang här. Det är ett värde av typen int. Okej, så då ska vi ta och leta efter en metod som heter add som har två stycken parametrar som är av typen int. Och så okej, här har vi en metod som heter add och där har vi en parameter som är av typen int och där har vi en andra parameter som också är av typen int. Det är med andra ord den här metoden som kommer att anropas när vi tar och anropar den på det här sättet. Då går vi vidare till nästa metod som vi anropar, eller nästa sats som anropar. Då har vi det här uttrycket add och så står det 9,87 och sen så 6,54. Och 9,87 det blir ju inte datatypen int, utan det blir double, eftersom double är standardtypen för flyttal. Alltså tal med decimalen har vi bara skrivit en literal rakt upp och ner där. Så add, det som står här då ur signatursynpunkt, det är ju det. Add, double, double. Och då har vi en metod som är add, double, double här nere. Så det blir ju den metoden som kommer att anropas i det här fallet. Sen blir det riktigt spännande så här på en fredag. Ja, roligare än så här och mer spännande så här blir det inte. Nu har vi en metod som heter add. Och sen så har vi ett argument som är av typen int. Och så är det andra argumentet av typen double. Vilket add är det som anropas då? Double är det som anropas på förslag här idag. Okej, ja, det är ju riktigt att det är det. Kan man börja fundera på, ja, varför det då? Ja, den kan ju inte anropa den halva int-metoden och sen den halva double-metoden såklart. Alltså det verkar ju oerhört korkat. Jag förstår inte ens varför jag sa det. Men det den tittar på här nu då, det är vilken av de här två metoderna som passar bäst. Och det man kan säga angående den här metoden då, det är add int int och sen har vi add int double. Nej, double som ska göras om till ett int automatiskt, det går inte, va? Så därför så faller den här bort helt och hållet. Eftersom den andra argumentet 6.54 här nu då, inte kan typomvandlas automatiskt implicit från ett double till ett int. Därför faller den här bort. Och då provar han ju såklart med nästa här nu då och kompilatorn. Och då upptäcker ni, ha double, double står ju där, okej, och add står ju där och här står det add och där står det int och int. Det kan vi implicit automatiskt göra om till ett double, så det är helt okej. Och 654 det är ju ett double, så det passar ju jättebra ihop med det. Men den parameterns typ då som ju är en double, så det är därför som den här metoden kommer att anropas. Det här resonemanget som vi har haft nu här under några minuter, det gör ju kompilatorn åt oss när vi kompilerar koden. Och det är alltså genom att titta på signaturen som den bestämmer, alltså vilken metod som kommer att anropas om det finns flera metoder som har samma namn. Den här problematiken finns ju inte i JavaScript eftersom där går det inte att ha metoder som har samma namn eftersom begreppet signatur inte finns där. Men jag hoppas att ni har fått det här med överlagringar och overloading klart för er.
Själv kan jag säga, om jag ska börja göra någon personlig reflektion runt omkring det där, att överlagring i min bok har minskat i betydelse i och med att vi har tillgång till standardvärden och namngivna parametrar. För då räcker det ofta med att vi skriver vår metod på ett bra sätt, kanske ger den standardvärden och sådana här grejer. Tidigare kanske man var tvungen, beroende på att man kanske hade 4-5 olika sätt som man ville att en metod skulle kunna gå att anropa på, då man var tvungen att skapa 4-5 olika metoder och ha olika typer av parameterlistor. Men om att göra parameterlistorna, utforma dem på ett slut sätt i rätt ordning och sådana här, så, ja, man behöver inte ens göra det i rätt ordning nu eftersom vi har namngivna parametrar förresten, så klarar vi oss undan bara ha en enda metod att underhålla egentligen, eller finnas till. Men begreppet är rätt så vanligt i alla fall, och man ska inte bli förvånad när man läser kod och sådana här saker att det finns metoder som heter exakt samma sak inom en och samma klass. Det är ett bara tecken på att, jaha, okej, signaturerna skiljer sig åt. Lite andra spännande saker i C-sharp, det är väl det här begreppet med out-parametrar, och för all del även nästa bild här som är ref-parametrar. Vad är det här för någonting? Ja, det som det här har att göra med, det är ju att hur många värden kan man returnera från en metod? Ett får vi på förslag här. Ja, det är sant. Ta i trä. Jag ska inte gå in på de konstruktionerna som har funnits sedan C-Sharp 6.0 där man kan returnera, eller om det är 7.0 till och med kanske. Ah, ja, skitsamma. Där man kan returnera flera värden från en funktion. Men det är en helt annan historia, så den släpper vi. Utan vi kan tänka oss så här att vi kan bara returnera ett enda värde från en funktion. Och ponera här nu då att jag vill ha ut två värden i funktion då. Hur kan jag göra det då? Och att jag vill kanske påverka en variabels värde inuti en funktion. Och den där variabelns värden skickar jag med som, ja, när jag anropar metoden då, eller funktionen har stått så sagt där, men metoden. Det här blir ju lite spännande faktiskt. Okej, vi ska analysera den här lilla texten eller kodavsnitt som finns i main, och sen så ska vi titta på den som finns i en metod som heter tryParseOddInt. I .NET-ramverket så finns det rätt så många sådana här konstruktioner eller metoder som har med tolkning av ett värde från ett till ett annat. Och de inleds ofta med try, eller alltid med try. Så try parse int, try parse double och vad det nu kan vara för någonting. Så försök tolka ett heltal, försök tolka ett flyttag, försök tolka, ja, vad det nu än är för någonting. Och i det här fallet så har jag skrivit en egen metod för att belysa just det här med out-parametrar. Och den här valt att, alltså, försök tolka ett udda heltal. Och då är ju tanken att den här metoden, om det här går bra så ska den returnera ett booleskt värde. Ja, true med andra ord då. Om det går dåligt så ska den returnera false. Inte så konstigt. Då slipper jag hålla på att hantera det här med try-catch-satser och lite sådana här grejer. Utan det är kul för att jag kan skriva min kod så att det blir enklare att läsa och enklare att skriva och förstå. Men sen samtidigt, förutom att jag vill veta att det går bra eller dåligt här, så vill jag veta, ja, vad var det för något värde som man matade in då? Så jag vill både veta om det gick bra, och sen vill jag veta vilket värde det var som man matade in. Två värden som jag vill ha utifrån ett metodanrop. Okej, då har man valt att göra det på det här viset, att man låter den här metoden returnera antingen true eller false, och så indikerar det där värdet om det gick bra eller dåligt. Sen så skickar man med ett argument in hit, och det här argumentet påverkas då inuti den här metoden, och sen så får det, ja, det inmatade värdet i det här fallet ifrån tangentbordet, för det står någon console write eller readline här.
det som gör det här extra spännande då, det är att det står int där. Och int är en primitiv datatyp. Det är inget objekt där, så vi kan inte skicka med en referens till det här. Ja. Utan det är, bara, det är ett värde. Stor skillnad på värden och objekt. Va? Värden finns på stacken. Det kommer jag prata mer om i kommande föreläsningar. Och själva objekten finns på heapen. Och för att vi ska kunna snacka med objekten så är vi tvungna att ha en referens till dem. Va? New. Och så skriver vi objektet och då får vi tillbaka en referens till objektet. Sen kan vi beordra objektet att göra massa saker. Men det är först nästa föreläsning. Men här har vi ju inte ett objekt utan här har vi ett värde av typen int. Mm-hmm. Och är det som så att jag anropar den här metoden tryParseOddInt, då kopieras ju odds värde över hit. Men inte riktigt i det här fallet. I princip, alltså, skulle man kunna säga, okej, vi har ett värde här som är av typen int, men jag vill att det ska betraktas som en referens. Och det är därför, och det är det som out gör här. Det tillåter oss att ge, i det här fallet parametern number, ett värde. Om det går bra så blir det värdet som vi har matat in via tangentbordet. Går det dåligt, det vill säga vi har inte matat in ett udda värde, heltal via tangentbordet, då får number-värdet 0 här. Och då får odd det värdet. För då number och odd refererar till exakt samma minnesområde i datorn. Och det är out här som ser till att det gör det. Så det här kallar man en out-parameter. Hur fungerar det här då? Okej, tryParseOddInt, vi skickar med odd här och sen så om allting går bra då retroagerar tryParseOddInt true och då skriver vi ut värdet. Vad är det för någonting som händer internt i den här metoden? Jo, då har en if-sats här som använder jag av int tryParse. Läser in någonting från tangentbordet och det som vi läser in, om det nu är som så att det lyckas tolkas som ett värde av typen int så kommer det hamna i number. Och det som händer därefter det är att vi undersöker om number är udda. Och i så fall så returneras värdet true. Då returnerar metoden true och number som är samma sak som odd har fått det här udda heltalet av typen int tilldelat sig. Går det inte att tolka det här värdet som har angetts via tangentbord till ett heltal av typen int, då ramlar vi ju inte in i den här if-satsen. Och jag menar det är short circuit evaluation, så då avbryter den allting med en gång och tilldelar number värdet 0. Och returnerar false. Är det som så att man matar in någonting som kan tolkas som ett heltal typen int. Men inte kan är jämnt delbart med 2 utan vi får resten 1 här nu då. Då blir det här if-satsen, villkorsuttrycket här false också. Och vi kommer att i slutändan returnera false. Två värden får vi utifrån ett och samma metodanrop. Ska man använda så här i stor utsträckning? Nej, det ska man inte. Men det här är en vanlig konstruktion som återfinns i .NET-ramverket i många olika klasser, i många olika sammanhang. Och det som ni kommer komma i kontakt med det här, troligtvis i alla fall, det är när ni tar och läser in uppgifter ifrån tangentbordet och man vill till exempel att någon ska ange ett heltal. Då kan man använda sig av just tryParse. Och det gäller att hålla koll på det här begreppet, out. För när jag anropar en metod så måste jag ange out framför parametern eller argumentets värde.
Refparametrarna fungerar precis på samma sätt. Det är bara att en refparameter, när man använder sig av ref, då måste parametern ha ett värde tilldelat till sig innan anropet av metoden sker. Så i det här fallet så har jag skapat två stycken variabler, first och second. Anropa metoden swap som byter plats på de här. Det vill säga, det som händer blir här nu att second får firsts värde och first får seconds värde. Så vi börjar med first 3 och second 42. Vi skriver ut first och second. Då kommer det ut first 3 och second 42. Vi swappar de där två och då kommer det ut i den andra ordningen. Men då använder man inte av out utan av ref istället. Men i övrigt så är resonemanget detsamma. Och i examinationsuppgiften, den första, så ska ha en metod med returtypen dynamic, och det är snudd på bad practice. Och jag ska visa en tillämpning här på där det definitivt är bad practice. Vi har metoden main här. Vi anropar en metod som heter foo, jättebra namn. Den returnerar dynamic. Och vi skickar med ett värde, ett heltal helt enkelt. Och skickar vi med 0, då får vi tillbaka noll ifrån metoden. Skickar vi med 1, då får vi tillbaka inte noll, en sträng med andra ord. Så med andra ord, beroende på vad det är för argument som jag skickar in här, så får jag lite olika typer på värde som jag får tillbaka från metoden. Och det här kan jag ju göra. Det har ni säkert gjort i JavaScript. Av olyckshändelse som inte annat, för det är skitdålig design att göra. Det är möjligt och enkelt att göra JavaScript. I C-sharp är det möjligt, men kanske inte så enkelt då, eftersom jag är tvungen att använda returtypen dynamic eller objekt. Men dynamic då. Men det här är skolexempel på taskig utnyttjning av språket, skulle jag vilja säga. Det blir svårt att hantera metoder som man låter bete sig på det här sättet. Men vi kan tillåta oss det i examinationsuppgiften, för där har examinatorn bestämt vad det ska vara för någon returtyp på en av metoderna där som just är av typen dynamic, va? Står det 10-10 där nere? Ja, det är inga fler bilder då. Och klockan är 12.03. Jag pratar om att jag skulle eventuellt ha gått igenom, kommer jag inte ihåg vad den heter nu, bara för ordmekaniken. Det slipper ni. Men den kan vara värd att titta lite närmare på dictionary-delen där i den lösningen, om inte annat, för den kan vara användbar just i när ni ska lösa examinationsuppgiften. Mode var det, va? Som vi kom överens om att det hette. Just den delen. För att kunna hålla koll på hur många gånger ett heltal då i examinationsuppgiften förekommer, så använde jag av ett objekt, va? I JavaScript-kursen. Det gör ni inte i den här kursen, utan här använder jag istället av ett dictionary. Har lite koll på vad ett dictionary är, så kan man kika lite närmare just på den biten av lösningen, i alla fall i den här ordmekanikerdelen. Den enklaste lösningen där är väl bäst att säga, för det finns en med link också som man gör på några rader kod istället för att hatta runt med foreach-loopar. Men den kan ju vara knölig att förstå, den lösningen. Så, ja. Men har ni problem med mode i C-sharp, så ta en titt på dictionary och den lösningen som finns där i ordmekaniken. Ja, just det var fel schema. Jag har inte ändrat på den här länken ju. Jag ska bara lite snabbt ta en sak här. Ändra sökning. Det här har jag glömt bort.
Ja, vi är här fredag. Vad är det för något som händer nästa vecka då? Lite lugnare vecka beträffande antalet föreläsningar och introduktioner och sånt där. Vi har bara ingen föreläsning och en peer instruction på tisdag mellan 1 och 3. Och sen så är det handledning då på onsdag och torsdag. Och man kan inte redan nu anmäla sig den här till nästa vecka att man vill examinera saker och ting. Utan det är väl först från och med nästa vecka sen igen där som man kan börja anmäla sig för examination av den första examinationsuppgiften. Det är rätt så bra om man är färdig med den till den 12:e. Men det går ju bra också att vara färdig med den där till den, inte den 19:e, för då är det väl långfredag då. Men till den 26:e går det jättebra att anmäla sig att man vill examinera den första examinationsuppgiften. Eller om man vill köra den första examinationsuppgiften den 3 maj istället. Eller vad det nu kan vara för någonting. Ni bestämmer helt och hållet själva när ni vill genomföra examinationen i den här kursen. Men det måste ju vara någon gång under kursens gång såklart. Och inplanera examinationstillfällen. Några andra undringar? Eller är det klart vad det är för någonting som händer och sker här framöver i kursen? Ja, dyker upp frågor och sånt där, så ställ dem på Slack så ska jag försöka svara så fort som jag kan. Tack för idag.